snatched off. Nej, vi vet inte att du Adrian är inte så sladlig vad jag förstår. Plats den här glottinen så till. Här har ni varit mål. Statt mir noch eine zu zimmern, fing an zu wimmern. Jetzt tat der Typ mir plötzlich leid. Fing an zu flehen, ich sollte endlich verstehen. Sein Mundgeruch brachte mir Übelkeit. Sagte manchmal, aber nur manchmal. Everybody got a pink solution, and I can't say you're right. And everybody got their own evolution. Aha, gott om lir i försvara, hä? Ja, fru, du ska ta en Anders krig, han har hört det där, han har en Anders färst. Jag har brutit en kvart och mött en gång.